I sin regeringsförklaring var Magdalena Andersson tydlig med att gängkriminaliteten skulle bli ett prioriterat område för regeringens politik. Vi fick också veta att Morgan Johansson sitter kvar som justitieminister och att han dessutom nu ska fungera som inrikesminister, det vill säga ansvara för polisarbete och civil krishantering. Jag har nu fått sällskap av Tobias Andersson här i studion, riksdagsledamot för Sverigedemokraterna. Välkommen! Tack så mycket! Blev du imponerad av Magdalena Anderssons annonserade krafttag mot gängkriminaliteten? Nej men det, det blev jag ju faktiskt inte. Utan tvärtom har vi sett egentligen ända sedan Socialdemokraterna kom till makten den här gången att man vid varje regeringsförklaring genom Stefan Löfven har påtalat att gängen måste krossas. och, sådär. och Med det ena överordet efter det andra så det här var väl bara en i följetongen av regeringsförklaringar som inkluderade det här budskapet. Ja, apropå den här följetongen. Finns det en viss förskjutning ändå i accepterandet av en problembild här. För hon, det, hon nämnde ju ändå gängkriminaliteten i samband med segregationen, normativa, språkliga klyftor. Det finns ändå kanske en viss koppling här i det hon säger mellan invandring och brottslighet, eller vad säger du? Absolut. och Även om det inte alltid är svart på vitt så förstår ju vi som är intresserade och inlästa på ämnet att man gör en koppling till den stora migrationen som varit till Sverige. Ja. Det som är tråkigt att se är väl snarare att Socialdemokraterna ofta håller tillbaka jag hade en debatt med Morgan Johansson nyligen där han beskrev våra åtgärder som överbudspolitik. Och då konstaterade jag det att ja, men hade vi gått tillbaka två år i tiden så hade ju åsikter som du delar med mig nu varit överbudspolitik enligt dig då. Så man ser att den här förflyttningen kommer, men den kommer väldigt sent. Apropå Morgan Johansson, han sitter ju kvar nu som justitieminister. Och Anders Ygeman tar hand om migration och integration. Och nu är väl till och med de överens om att brottslighet och migration hänger ihop. Vad tror de om dessa båda herrars förmåga att uträtta något nu under de här nio månaderna som går det i rätt riktning? Jag är ganska pessimistisk får jag väl tillstå. För jag menar, Det är klart att Morgan Johansson har fått på plats, som de ofta upprepar, en rad straffskärpningar. Man har ju från Socialdemokraternas håll gjort betydligt mer på området än vad alliansregeringarna gjorde dessförinnan. Det ska man ändå någonstans vara medveten om. Men trots det har man gjort alldeles, alldeles för lite. Det har dröjt, det är utredning på utredning, det tar tid och för den enskilde invånaren i Sverige har man nog inte märkt någon märkbar skillnad. Och och nu dessutom, att hämta in Anders Ygeman till Justitiedepartementet på nytt är ju snudd på skrattretande. Vi pratar om ett statsråd som gjort sig känd för att läcka sekretessbelagda uppgifter till icke-sekretesstestade balter som nu senast kommer från ett statsrådsposition där han varit starkt bidragande till de höga elpriserna vi ser nu som slår rekord på rekord. Han har alltså en historia av misslyckanden och nu får han kliva in och sköta de här viktiga frågorna sett till integration och migration. Men detta samtidigt som man ska vara idrottsminister. Aha. Han ska alltså kombinera uppgiften att lösa migrationsproblemen och integrationsproblemen samtidigt som man ska pyssla lite med idrott också. Och hur tolkar du det? Ska ja, idrotten lösa integrationsproblemen eller vad tänker de? Jag vet faktiskt inte hur de har resonerat. Jag tror för de flesta blir det obegripligt att här har vi de kanske två av de tre viktigaste frågorna för svenskarna för tillfället mm. och sen så slänger man in lite sport och idrott på det också. Det, det blir ju nästan så man skrattar åt det. Ja. Socialdemokraterna är ju nu en tydlig minoritetsregering och de behöver ju samarbete. Vad skulle krävas för att Sverigedemokraterna skulle vara intresserade av eventuella samarbeten här kring just kriminaliteten, om vi håller oss till det ämnet här nu? Men Jag har varit tydlig sen jag blev rättspolitisk talesperson med att jag kommer vända på varenda sten för att söka efter lösningar på de problemen vi ser. Mm. Det är inte omöjligt att Socialdemokraterna stundvis skulle kunna vara en del av lösningen precis som andra partier kan vara där vid samma tillfälle eller vid andra tillfällen. Men jag tror om vi någonsin skulle finna det aktuellt med någon form av samarbete i stort så att säga, då måste Socialdemokraterna först göra avbön, konstatera att de bidragit till det samhälle vi ser idag. Men framför allt, rikta ett, ett hjärtligt be om ursäkt till alla de Sverigedemokrater som man beskrivit som onda genom åren och kallat för både det ena och det andra. De har stor skuld till det samhälle vi ser idag och har länge förkastat de som har påtalat dessa problem. Mm. Om vi slutar med, med Sverigedemokraterna. Vilket omtag skulle ni vilja göra i det här? Eller från ett eventuellt regeringsskifte efter valet? Då? I, när det gäller just gängkriminaliteten? Ja, men de stora skillnaderna ligger ju sett till hur mycket resurser man faktiskt öronmärker till rättsväsendet. Mm. Här såg vi hur man från Sverigedemokraternas sida hade det budgetalternativ med det absolut högsta anslaget till utgiftsområde 4 för rättsväsendet. Mm. det vi bland annat budgeterade i vår budgetmotion med en riktad lönesatsning inom poliskåren på hela 1,5 miljarder mm. medan regeringen då inte hade någon sådan alls. Nu har ju vi lyckats få med oss både Moderaterna och Kristdemokraterna bitvis på vägen mot de budgetanslag vi velat se. Men det innebär i alla fall ett tillskott på dryga 1,5 miljarder nästkommande år. Och jag tycker att det är en, en bra början. Det är inte så mycket som vi hade velat se men vi visar tydligt att Polismyndigheten, Sveriges Domstolar, Kriminalvården och andra instanser som en del av lösningen på de gängproblemen vi ser faktiskt är prioriterade i vår budget. Okay. Tobias Andersson, tack för att du ville medverka på Riks. Tack så mycket. Och tack alla för att ni tittade på Riks.